Ja, hej och välkomna till kanalen. Nu har vi kommit till Hönö-Klova gästhamn. Så jag tänkte jag ska gå runt här och filma lite och få ihop en liten film på några minuter som kan visa lite hur det är här. Håll till godo. El finns till platserna. Man får då ta ut ett servicekort i biljettautomaten. Och sen får man stoppa in det här i den här lådan när man öppnar dörren här, och så får man tala om vilket uttag man använder, så får man betala för den elen man förbrukar i efterhand. Här har vi gråvattentömning och latrintömning. Och det finns 4 toaletter med dusch. Och det är en sån här modullösning. Inte högsta kvalitet, men helt okej. Okay. Ställplatsen har cirka 40-45 platser. Och det är på asfalterad yta och uppmarkerade platser. Och tittar vi rakt bort här så har vi ett litet centrum. Det finns flera restauranger och lite små affärer. Också mycket trevligt och mysigt.